Nu så ska vi vända blickarna mot Malmö som under en längre tid plågats av att det luktar illa i staden. Redan i våras kom de första anmälningarna in från Malmöborna. Och nu pågår ett intensivt arbete för att få bukt med det här problemet. Mm, god morgon säger till Håkan Karlström som är miljöinspektör för Malmö stad. God morgon Håkan. God morgon, god morgon. Du måste börja med att beskriva, vad är det för doft som man kan känna i Malmö? Alltså det har ju varit många klagomål som har trillat in, precis som ni sa. Men brända däck, bränt plast, tjära, olja, diesel, det är vanliga ord i klagomålen. Okej, så det är så det luktar, men vad är det som orsakar det då? Alltså det tros komma utifrån hamnen. Exakt vad, det vet man inte om det är källa eller källor. Troligtvis så handlar det om källor. Så att det är ju olika verksamheter i hamnen. Det är ju ett par större företag som ligger där. Nordkab, men det är även Sysav. Och sen har vi ju tillsyn för ett antal verksamheter också ute i oljehamnen. Men även i hamnen. Så det kan vara typ oljedepåer som lagrar och hanterar bränslen och kemiska produkter. Men Håkan, hur illa är det? Liksom stör det en till vardags? Alltså, jo, absolut. Utifrån de här klagomålen som har inkommit så har det ju varit periodvis en hel del lukt som har kommit. Men i första hand har det handlat om vindar från norr, nordliga vindar då, så att det har blåst in mot centrum, men även mot vindar mot Kirseberg. Okej, så det är framförallt över de centrala delarna av stan. Alltså, hur många är det som påverkas? Ja, jag kan inte säga exakt, men som du säger då, det är en dominerande del har ju varit emot centrum, men även kanske en lika dominerande del, nästan lika dominerande emot Kirseberg. Mm. Så det är två områden som där har det varit fler klagomål. Kan det vara så att det till och med är skadligt? Men brända däck låter ju inte bra. Nej, precis. Det är jättesvårt att säga från det enskilda fallet om det är skadligt helt enkelt, men luktar det någon form av olja eller brända däck eller någonting annat, då får man ju den här uppfattningen att det är ju inte positivt. Mm. Men det är väldigt svårt att säga från fall till fall. Men Håkan, du jobbar ju för Malmö stad. Hur jobbar ni nu för att komma åt det här problemet? Nej, men vi har ett intensivt arbete där ju att identifiera källor då att som finns ute i hamnen där man tror att det är där det kommer ifrån. Vi har ju då vår miljötillsyn. Vi tittar på olika aktiviteter. Det kan vara exempelvis inpumpningar av bränslen och kemiska produkter från båtar till cisterner. Verksamheter som ligger ute i hamnen. Så att det är alla källor är intressanta som finns ute i hamnen. Och ni vill ha hjälp av medborgarna att liksom ringa in var lukten kommer ifrån? Men absolut, alltså, vi har också tagit fram ett digitalt formulär och då kan vi få bättre information vad det är för typ av doft, men även då tidpunkterna. Något som varit en svårighet i detta arbete är att många av klagomålen faktiskt varit kvällstid, men även nattetid och tidiga morgnar. Våra arbetstider är ju egentligen dagtid, men det har varit många klagomål de andra tidpunkterna. Håkan, stort tack för att du var med oss. Fram tills att ni kommer till rätta med det här så är det näsklämma som gäller då, eller? Ja, alltså, nej men absolut. Nej, men alltså, känner man av doften och så vidare, då ska man ju försöka hålla sig inomhus. Mm. Och är det för mycket så är det typ stänga av ventilationen, så är det ju stängda fönster. Just det. Det är så pass, ja. Stort tack för att du var med oss. Ja, om det är för mycket. Ja. Tack så mycket. Lycka till. Tack, Håkan. Tack.